Fysisk attack, eller att det kanske gått 2-3 år och väldigt många grannar har rapporterat till hyresvärden. De hyresvärdar jag pratar med, de känner också en frustration för att det är klart att de inte vill att deras hyresgäster ska drabbas. Men samtidigt så kan de inte gå emot lagen om man säger så, eftersom det finns ett sånt här starkt skydd. Ofta handlar det om folk med psykisk ohälsa, med missbruk. Svensk mirakelvändning och hur tävlingsschemat kan komma att ändras för klimatets skull. Svenska handbollslaget stod för en osannolik vändning på kväll mot Norge i EM. Svenskarna rullade med 5 mål i paus men vände och vann med 24. Inte ens expertkommentator Magnus Wislander såg den vändningen. Sverige kan prestera bättre, jag tyckte inte de var bra. Men givetvis vinner man sista 6-minuters perioden med 5-0. Då ger man sig chansen till att vinna. Men det var egentligen ofattbart att de kunde vända den här matchen. Nu väntas semifinal på fredag mot antingen Danmark eller Frankrike. Open där semifinalkvartetten på damsidan är klar nu efter att polska Iga Swiatek slagit ut Kanepi från Estland i sista kvartsfinalen. Och på här sidan är greken Stefanos Tsitsipas på väg att ta en semifinalplats också. Ledning 2-0 i set och 5-1 mot italienaren Jannik Sinner. Janne Rindstig där med sportnyheterna 20 minuter i 9. Don't say.
Thomas Stenström. Robin, show me love här i P4 Västerbotten, där telefonsvararen är öppen 0917 17 17, om du ringer in och prata om elbilar. Har du en elbil? Har du tänkt skaffa en elbil? Eller i parkering, om jag ska kunna stänga av den, och neutral, då piper bara